Det började som en skakning i ett förbund. Hon fyllde nog många med skräck ifrån första stund. Vi förstod inte riktigt orsaken till att man tappat sin sympati. Man hade sagt oss att detta var Sveriges modernaste arbetarparti. Det visade sig dock att smekmånaden blev kort. Hon var kanske lite för mycket av deras sort. Man hade hoppats att hon på skutan nog kunde åter få vind igen. I ett parti utan humor så räcker det ej med en make från Indien. I opinionen partiet nu började springa läck. Många väljare som varit trogna var nu puts väck. Men då samlade kapten alla mannar och kläckte en fruktansvärt vass idé. Ett sms med ett SOS gick från AKB. SMS:et, det landade hos Jimmy i Sölvesborg. Nu hade partiledaren Anna lagt äggen i samma korg. Hon följde noggrant receptet, men det blev ju bara pannkaka av alltihop. Och plötsligt stod hon helt ensam, ja mannarna, de hade grävt hennes egna grop. Då lämnade Nolotto skeppet, det gick med en väldig fart. Att då som lantis stå kvar var väl inte så särskilt smart. Så de slöt upp i en trupp för att göra en kupp, ett havsverk, ett myteri. På några dagar man lyckades skapa ett haveri. Så vad blir sensmoralen? Det undrar väl säkert ni. Jo, akta er för båtar, ägg och ett surt parti. Och framförallt ska du undvika samröre med partier som SD. För tar man fan ut i båten, ja då blir man snart FD. Det var det. Thank you.